heter Hillevi och jag är 10 år. Tennissal, Hillevi. Röd lång hästsvans ner på ryggen. Svarta halvrunda glasögon. Rullstol. Skickar tillbaka bollen över nätet med sitt racket. Jag började spela tennis ungefär 1 år sedan. Man kan spela tennis på vilken nivå man vill. Det bästa med tennis är att man får spela med andra. Man kan köra match. Och att man kan köra olika roliga lekar i tennis. Jag skulle säga våga testa och göra så gott du kan. Annars så vet man ju inte ifall man är bra på någonting eller ifall man tycker det är roligt eller tråkigt. Parami i vita bokstäver av Parasport Sverige. Blå bakgrund, gula prickar.